från Villas webbstudio vill vi först och främst önska god fortsättning på det nya året. Men det här med helger och sådär, det är inte mycket vila för en bandyspelare, eller hur, Lars Wall? Nej, det är ju under jul och nyår. Det är mycket matcher och de roligaste matcherna nästan. Så att vi spelar ganska god jobb. Nej, det är kul. Det är kul, det ska vara mycket att göra. Och du är på betet igen? Ja, precis. Nu spelar jag förra matchen igen, så att det får vara färdigt med skador nu när vi vill spela. Hur kändes det under 90 minuter? Man blir lite rostig när man har varit, nu var jag inte borta så mycket så länge den här gången, men det var kul att spela och få vara med och vinna igen, så att men det kändes helt okej. En kort resumé av matchen mot Tillberg. Ja, vi började väldigt bra. Fick en ledning med 2-0 och spelade bra första kvarten, tyckte vi. Sen gick vi ner oss lite och släppte in dem i matchen, tyckte jag. Fick vi inte till det riktigt för 90 minuter som vi gör. Vi gör några individuellt skickliga mål på slutet och vinner komfortabelt ändå på slutet. Och de 2 poängen var viktigast? Mycket viktigt. Det var därför vi åkte dit. Vi behöver poängerna, så att det var fantastiskt skönt. Och 2 nya poäng ska det bli på fredag kväll mot Kungälv. Ja, det siktar vi på. Absolut. Förlusten på Skarpen Nord, den ska revanschera sig för nu. Ja, det ska det göra. Den sved jorden. Så vi ska ta revansch imorgon och försöka spela en riktigt bra bandy. Vad är det som blir nyckeln till att knäcka Kungälv? Jag tror att låta bollen gå och låta dem få jobba mycket i deras defensiv, utan att spela smart och spela varierat som vi ska göra. Så att, sen är det full fart och sätta dit chanserna vi får. En fredagkväll i Sparbanken Lidköping Arena, då blir det fest och stämning. Ja, det är fantastiskt kul, så att det smakar gott. Men ni behöver väl inte vänta till övertidssekunderna för att avgöra? Nej, det ska vi inte göra den här gången, hoppas jag. Men gör vi mål på slutet på övertiden också och vinner, då det är poängerna som ska hem. Så att, men jag hoppas vi kan spela bra i 90 minuter imorgon. Och målsättningen är fortfarande att bli de 4 bästa? Ja, det siktar vi på, gör vi. Behöver vi vinna många matcher, men det ska vi tänkt göra. Så att topp 4 skulle vara jättekul om vi kunde få den boosten nu inför slutspelet. Men det klassiska, en match i taget gäller. Nu kör vi klassiker, yes. Lycka till. Tack så mycket.